Hej, hej. Vad heter du? Jonathan. Jonathan. Yes. Och hur gammal är du? 20. 20. Hur länge har du hållit på med musik? Jag har aldrig riktigt hållit på med det så, utan jag har sjunkit lite i skolan. I duschen. Just det. Annars är det inte så mycket faktiskt. Så det är direkt från duschen till Idol? Ja, ja. TV-debut. Det låter logiskt. Ja, jag hoppas att det går igenom bara. Okay, vad ska du sjunga för oss? Lean on me. Okej. Okay. Ja, perfekt. Kör. Yes. Kör. Ja. Sometimes in our lives we all have pain. Always tomorrow, lean on me. Whoa. When you're not strong, and I'll be your friend, and I'll help you carry on. For it won't be long until I'm gonna need somebody to lean on. So just call on me, brother. When you need a hand, we all need somebody to lean on. I just might have a problem that you'd understand. We all need somebody to lean on. Mm. Wow, vad lågt du sjunger. Ja, tack. Vad är den lägsta noten du kan slå? Ja, det kan vara det. Jag vet inte. Jag har aldrig testat, tror jag. Ja, pröva. Lean on. Nej, jag... Det känns som outforskat havsvatten där för dig. Ja, det gillar kanske. Ja. Men du, Jonathan, du tog ett stort steg här från duschen till Idol. Mm, mm. Och det här är ju inte det vi letar efter till Idol. Nej, jag förstår. Ja. Tack för att du tog dig tid. Ja, men tack själv. Mm. Tack så mycket. Ha det, ha det. Ha det bra. Och med det säger vi tack till Jonathan.